Jaha, kära vännerna. Då är det dags. Vi befinner oss på en fredag. Det är en fantastisk fredag, kan man väl påstå. Det har väl aldrig någonsin tidigare varit en så händelseintensiv vecka som den här. Men vilket i och för sig kanske inte är någon sån här jätteanmärkningsvärd grej. Jag tror vi har nämnt det någon gång att det tenderar att eskalera. Och dessutom så har vi kommit in i ett nytt skede nu. Nu händer det grejer. Hillary Clinton börjar försvara sig mot anklagelser som är hänförda till John Durhams utredningar. Det blir ringar på vattnet. De sprider sig över hela planeten. Vi skriver den 18 februari 2022. Och, kära vänner, då är det fredag och då är det dags för ett Fredagsmys! Ja. Ja, men är inte det här fantastiskt? Jo, det är det faktiskt. Det är jättefantastiskt. Och ni är fantastiska. Som ja, alla märker så... Det här växer otroligt bra och otroligt snabbt nu. Det har brutit igenom några barriärer liksom, så det rullar snabbare dit det lutar enligt gängse benämning. Vi får väl se hur lång tid det tar innan vi ser det uttrycket i hormedierna. Det kommer väl inte ta så länge kan jag tänka mig. Det är så att säga straffat så det räcker med stacklet nu. Det är draget ordentligt. Det finns ingenting att göra. Ni ska ha det största av tack för det ni gör, verkligen Och alltså, ni ska ha ett stort tack för gåvor på Swish och Patreon. Och ni ska ha ett stort tack för att ni fördjupar er på KarlNorberg.se. Och som vanligt ska ni ha ett jättestort tack för att ni följer Telegram-tjänsten. Det här är ju tider som är mycket anmärkningsvärda och det kan ju kännas ibland lite grann, ska de aldrig fatta? Och tro mig, jag vet precis hur den känslan känns. Jag vet precis vad det är för någonting och det är ju den känslan man egentligen ska akta sig för. För i förlängningen på den känslan, den här otåligheten, så blir det ju liksom en konsekvens någonstans här. Och om man säger så här, om nu man tänker sig att den djupa staten har planeringshorisonter på kanske till och med sekel. Så långt alltså. Då kanske man så säga, straffar sin egen förmåga till förståelse. Sin egen förmåga att förstå varför saker och ting måste ske i en given ordning, en viss spelordning alltså, för att människor ska förstå. För allt det här bygger till syvende och sist på att befolkningen måste bildas i det här. Och det går inte på en kvart det gör inte det alltså. Och sådana människor som skriker på lösningar, de har tamme fan inte förstått någonting av den här problematikens innebörd. Det är bara så. Det här är ett folkbildningsprojekt av en anledning. Det är det viktiga. Det har aldrig varit aktuellt att Hillary Clinton ska gripas och avrättas på Guantanamo. Aldrig jävla någonsin alltså. Och dessutom är det på så vis att det är när missdådare ska sopa igen spåren som de avslöjar sig. Det är alltid så. Illgärningsmän har en... Ja, som sagt, det är så det går till. Och så har det alltid varit i människans historia. Och att man då blir otålig tycker att det här är... Ja, det, det går för segt, liksom. Ja, men, man nu, det beror ju på att man inte förstår riktigt hur många delar i sekvenserna det här måste vara. Det är så många saker som ska hinnas med här. Och om man då tänker sig till exempel att Underrättelsetjänstkollektivet, så vi har ju sagt det hur många gånger men vi har inte fördjupat oss i varför vi sitter och säger sådana här grejer. Egentligen att de är värdelösa, att de bara fel saker och så vidare. Men när man ska väckla upp det här, då måste man ju också på något vis exponera det här, skapa optik för att folk ska förstå att vi behöver ju inte de här. Eller tvärtom, vi kan inte ha kvar dem. De är av ondo för samhällets utveckling och samhällets långsiktiga hållbarhet. Det är bara så. De är skapade av enskilda nyttomaximeringsintressen och de verkar för de här enskilda nyttomaximeringsintressenas bestående. Det är bara så. Och Man kan ju tycka vad man vill, men det förändrar inte verkligheten så. Det gör det inte. Människor måste förstå. Människor måste förstå att de måste värdera om tänka om avseende sina känslogrundande värderingar. Även om man tycker det har varit aldrig, aldrig så coolt med CIA och FBI och de här grejerna. Det är inte... Och nu har det ju gått så långt då, som man, ja, sådana som ja, Judicial Watch i USA till exempel, när, Ja, han som är chef där då, Tom Fitton då. Han säger det rakt ut. Vad ska vi med de här till? Jag är inte säker på att vi behöver dem. Men det har inte varit, så att säga, opinionsbildningsmässigt godtagbar marknad för det än alltså. Men nu börjar det komma. Nu börjar det komma. Och allt det här med Hillary Clinton. Det är en soppa. Det är med sas och så vidare. Och det är klart det sprattlas. De kommer inte att ge sig. Många, kommer att ta sin väg söderut eller söderöver. Det, det är sydvart helt enkelt, dit det luktar vitriol. Så är det bara också. De kommer att avsluta sin närvaro i den här tillvaron i verkligheten, själva alltså. Så kommer det bli. Och ja, det är väl som sagt, det är väl kanske lite beroende på om man har stökat till det. Men, men eh, samtidigt är det ju så här. Om man ser, man har planerat det här från någons sida, till exempel Donald Trumps sida då, de som faktiskt samverkar med den förra amerikanska presidenten i de här frågorna. Ja, vill man då ha den här draghjälpen? Alltså, vad, ju tidigare man stänger av det här, desto mindre av rötan kan man tvätta ur. Så är det också. och, och Det ska man väl ha klart för sig att vi i Sverige, det är liksom inget läge för någonting i den meningen. Vi har ju haft det här sedan 1600-talet. Det tvättar man inte ur på fem minuter. Det är en hel del som ska revideras och göras bokslut på. Och hur ska det gå till att människor ska förstå det här? Och med det sagt, alltså med det inte sagt att alla måste förstå allting. Men det måste vara en tillräckligt stor mängd människor som faktiskt förstår att det här systemet har aldrig någonsin varit ägnat det allmännas bästa. Aldrig någonsin. Men vi kommer tillbaka till det idag. Det finns ju att prata om så det bara räcker och blir över. Jaha, och vi har det här med ekonomin då. Det valutafinansiella systemet som är skuldmättat. Det är fortfarande ingen populär grej att prata om och Det är klart att människor som har den typen av referensramar eller preferenskartor och är då inbitna filosofiska materialister, de ser ju ingenting annat. De identifierar sig med sin roll, sin yrkesroll till exempel. Utan sin yrkesroll eller sin ekonomi eller någon sån här grej då, då har de inget värde som människor, helt enkelt. jag menar Man kan vara lite elak och säga så här, om vi tar det här gänget i horhuset ja, där, och Rosenbad. Jag menar, vi vet ju alla hur liksom, hur var de här människorna i ungdomen innan de där kriterierna med materiell status och makt och sådana här grejer kom in, all liksom på något vis var lika. vad befann sig de här någonstans? De verkar ju snudd på hämndlystna, skulle man kunna säga. Det är ju så. vad, vad sa man? Rädda... Flickor? Nej, nej, reda pojkar var det som aldrig fick... Eh, med, med några flickor där, hur var det? Ja. Det är ju så. De försigkomna liksom, de stod där och skrapade med foten. Det var liksom inte mer. Men sen, jävlar. Då skulle det sig igen. Och då blev det avarter. Så jävla förvånande. Vem kunde ha anat, liksom? Man ser det på tusen mil, mils håll när man förstår det. Det är inte svårare än så. Det är för jävla ludermässigt, kort sagt. Ja, och på tal om ludermässigt då, och horhuset då så Sveriges främste shaman eller då vilseledare och estradör, han börjar ana oråd här, alltså. Och det här med inflationen, vad är det då? Det där, de där begreppen som de håller sig med. Om energipriserna går upp, stiger så in i helvete, är det inflation? Är det för mycket? Det är så jävla mycket pengar på elmarknaden så priserna stiger. Vad fan är det de säger för något? Är det produktionskostnader som har ökat? Hur menar de att det är inflation? Folk måste börja förstå det här alltså. Det är inte massa extra pengar som skuttar runt eller cirkulerar i det sammanhanget som skapar någon ökad prisbildning eller en större, högre prisbildning. Nej, det är det inte. Och Det här blir naturligtvis oerhörda motsägelser nu i det här. Och inflationen sjönk i januari, okay? men rensat för energi så steg den. Okej, okay? eh, energipriserna ökade, då fick då människor ännu mer pengar, så alla andra grejer då steg i pris. Ja, ni, ni, ja vad ska man säga? Och, och Det här var mer än vad Riksbanken hade räknat med och dessutom släppte SEB en mindre teknisk bomb alltså. Och, och Sammantaget då ökar pressen på Riksbanken att agera. Ja, eh, Vi har konstaterat sedan länge då när Mervyn King sa att det finns ingen mekanisk koppling mellan de här, ja så säga finansiella styrverktygen då, eller penningpolitiska medlen då, och bankernas utlåning. Och, och det är bankernas utlåning alltså, skapandet av lån alltså, som styr i det här. Det är ju liksom ingen annat Och det här är inte jättesvårt, och det här måste folk förstå mer av. Och, och det duger alltså inte med att titta på OS, och tycka att det är skitviktigt. Då får man finna sig i att det kommer att bli värre och värre och värre. Och tro mig, det är välförtjänt i så fall. Det är bara så. Ja, lite trevligt kan man ju tycka. Jaha, det är lite diskussioner om det här med Bulletin. Det är alltså, det försätts i konkurs. Står i D, DN då, men frågan är hur det är med den saken egentligen. Om det blir så, det är överklagat och så vidare. Men Ja, vad är det där Bulletin för något då? Mm. Ja, det är i alla fall en exponeringsövning, det är alldeles uppenbart. Det är alldeles jävla uppenbart. Helt säkert. Tino är han är inte så jävla pigg på att prata Nej Och det här med inflation och sådana grejer, det, han är rätt så lojal mot Riksbanken i de sammanhangen, skulle man kunna säga. Det är en teoribildning man håller sig med, där, den gamla fina stockholmsskolan i nationalekonomi. Fantastiskt. Vad kan bli bättre? Ja, och krydda på det med lite ja, så att säga, islamofobi också för säkerhets skull. Mm, det är en anrättning som heter duga. Det är islams fel alltihopa. Ja, en religions fel alltså. Mm, sådär, sådär, sådär. Och, och inte en tanke på vad hände egentligen i Mellanöstern där. Ja, om vi ska säga från 1910-15 där kanske och framåt. Vad skapades för någonting? Ja, det där är inga grejer de vill höra talas om. Inte nej, nej, nej. Att det här är politiska verktyg som används bara. Nej, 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 nej. Det är konstigt. För en del är kära i de här kulisserna på något vis. Alltså det är precis som de lever och frodas på lögnen. Mm. Att de är filosofiska materialister. Every fucking time. Hela tiden. Det slår aldrig fel. Tänk vad konstigt. Det duger alltså att inte att hålla sig till diskussioner i sak i det här. Det fungerar inte. De är inte intresserade. Och som vanligt har ju vi ett speciellt, speciellt klimat i det här landet i den meningen. Och det är ju så att vi växer ju väldigt organiskt, alltså hela tiden. Det är ju liksom inte mycket succé show över det vi håller på med. Däremot så kan ju folk uppfatta det som att nu, nu drar vågen liksom och då hakar de ju på ändå. För, och det går ju naturligtvis mycket lättare då, men de här billiga liksom. Som håller på. Det där är lite om oh, makt. Vi ska ha makten. Vi ska in i riksdagen. Ja, ja, ja. Och då ska man börja städa i träsket då sen då? Ja. Men man vet inte vad man ska städa då? Det har man ju inte sagt ett ljud om. Någonsin ens. Nej. Är inte det konstigt? Att ingen har sagt det där. Att vi måste rensa det här. Att vi har. Ett begrepp som heter den djupa staten. Att det är en företeelse som existerar verkligen. Mm. Att det handlar om det svenska rättssystemet. Mm. Om landskap och lag byggas så vi har ett helt värdelöst och helt unikt rättssystem på planeten. Mm. Där landets ledande globalistfamilj Mutar Isis. Ja. Och ingen, ingen säger ett ord om det. Inom den politiska adeln. Fantastiskt. Det är svenskt. Där är vi. Där är vi. Ja, det är viktigt att räkna rätt minsann. Och eh, vi hoppar över lite till det amerikanska valet, därför det här handlar om samma jävla gäng. Hela tiden alltså. Det är samma lilla kluster som håller på och fifflar och donar överallt. Och ja, det är vår kära globalistfamilj. Och, och det kan man ju tycka är lite sådär, bara själva företeelsen borde ju få en del människor kanske lyfta lite på ögonen. Hur kommer det sig att de är inblandade i det här med covidiotin, liksom i sina eh, läkemedelsbolag. Liksom. Och, och sen är de inblandade i, i avlyssningar till höger och vänster och gud i hela världen. Ja. Och så är de inblandade i, i Muter när det kommer till Isis till exempel, eller olika regeringar och, och så vidare. inte det konstigt? Borde inte det liksom... Ja. Det skri, fullkomligt skriker ju liksom att det är ju helt vansinnigt. Så hur fan kan det ens möj möjligen vara så? Men naturligtvis ovanpå dem, där sitter de, rymdödlorna. Något så in i helvete vad de gör va? Eller kanske inte så, nej. Precis. Och eh, i USAs val då, då har det har ju fuskats en del på, eller som vi har sagt då, på alla sätt som går och några till som vi inte ens hade hört talas om. Så, och eh, ja. Det gäller ju att räkna rätt kan man säga, men eh, ja, och det är 1500 frivilliga i Wisconsin som undersöker det här valet då. och man konstaterar ju ganska så snabbt att det där är ju helt genomruttet. Så. Mm. Och om det är så här genomruttet, och man då Tänker sig att man krönte då den här residenten då genom mediala insatser mer eller mindre. Var lämnar det medierna någonstans? Mm. Elektorerna valdes av medierna. Mm i princip det här. Ja. Det är en eh, nattgammal is de befinner sig på och det kommer att bli alldeles klart vem som har sagt vad och gjort vad med vilket syfte. Det är helt jävla säkert. Ja, och... Eh, Naturligtvis, vad är bättre då i sådana här tider när man ska pyssla med fokusförskjutning och inte hålla på och konstatera att det har varit valfusk i USA eller att Hillary Clinton har riggat avlyssningen av Donald Trump och så vidare. och så vidare. då är, alltså skräckporr är ju fantastiskt, det måste bli krig då. då. Oj, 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 invasion! Okay. Ja, en sak kan man ju säga, så här det, det, vad som kommer före invasionen är i alla fall för bekämpning och sen de kommer inte bara trava in där, alltså det är helt säkert. Helt säkert. Men vi kommer tillbaka till det också. Det som kommer nu alltså, det är skräckporr, i den mån de klarar av att anställa sådana, alltså, eller ställa an sån verksamhet. Och till exempel kommer den mest fruktansvärda stormen, Junis upp nu och miljoner uppmanas att stanna hemma när Junis slår till, alltså, som är den mest fruktansvärda stormen som har drabbat Storbritannien på över 30 år, alltså, kommer just nu. Mm. Ja, vi får väl se, helt enkelt. Och ja, det var väl tursamt för dem då i så fall, eller hur man ska säga. Jag vet inte. Och ja, det gäller även för London då det här och vi får väl se, som sagt, vad det landar i. En grej med det här som vi kan se nu i alla fall, det är att man, så att säga, i folkbildningssyfte är tvingade att bete sig på ett visst givet sätt. Alltså. Det här handlar ju om att människor ska lyfta blicken, de ska få ett eh, vidare perspektiv alltså på tillvaron. och Då kan man ju tänka sig då ett, ja, alltså ett fågelperspektiv. Sådär. Och då kan man ju tänka sig en sån här grej som är med Patrik Sjöbergs Dumpen. Alltså. och Den är ju föremål för kommentarer nu då i Svenskan till exempel. Det här Mårten Schultz då som, ja, har ett skriker i ur nu som vi ser som så då, över vissa missförhållanden, så är det ju inte, men han har inte så mycket att välja på längre kan vi väl säga. Nej, ja, ja. och den här dumpen är en sajt där bland annat Patrik Sjöberg är drivande har som syfte att konfrontera och pedofiler och sen lägga ut uppgifterna på nätet. Är det tillåtet att göra det. så? Nja, inte, men det ser inte ut som att staten kommer att agera ändå. Då kan man ju säga att då, skulle man väl kunna säga att i, i någon mån så är det väl så här också att vi måste ju faktiskt börja ta ansvar för våra egna barn också, vad de pysslar med. På det sättet. Det är därför vi har liksom en ålder då när barna är myndiga och straffas, alltså 15 år. Där. Straffmyndiga alltså. Mm. Det där är ju lite speciellt, faktiskt. Mm. Och Hänger det här möjligtvis ihop med, med den här dumpen? Kan det hänga ihop med den här Encro chatt. Alltså den här avlyssningen man har gjort till exempel med Vårbynätverket och de här grejerna. Den här, hur har man kommit över det här egentligen? Och, kanske det är så att det för sig går avlyssning hela tiden och i så fall då, om det gör det, då är det ju oerhört märkligt och besynligt att man inte har nypt de här pedofilerna i större omfattning än vad man har gjort. Alltså, för trots allt så är ju den här handeln med barnen så är det ju rätt så Ja, lukrativ verksamhet och ganska höga omslutningar skulle man kunna säga. Mm. Hur kommer det här sig egentligen? Hur ska vi förhålla oss till det där? Och i förhållande till de här underrättelsetjänstkollektivet som, som finns nu, som uppenbarligen sitter och, och grejer och har sig jättemycket. Det är uppenbart att CIA och FBI och en rad olika amerikanska instanser har lagt sig i presidentvalet för att gynna en part. Och det är inte Donald Trump. Mm. Går det här ut på att kanske exponera det? Ja, kanske det gör. Kanske det här går ut på att visa att eh, det är inte alltid är helt lyckat, om vi säger som så. Och det krävs rätt omfattande lagstiftning för att säkra den personliga integriteten. För det är trots allt så att eh, om man inte har den så kommer någon annan att använda åt den så att säga. Man kommer att bli exploaterad. Integriteten är ju ett, ska utgöra ett hinder mot att individen exploateras, det vill säga bli lurad, i så mått. Då. Mm. Det är viktigt att ta med sig det här, skulle jag vilja påstå. Som sagt, lyft blicken och ta fågelperspektiv i vad som gäller nu. Alltså. Det gäller att få människor att se den större bilden, skapa en optik, göra bilden självklar. Det är så. Ja, vi har sagt det några gånger nu faktiskt. Ja, ja, men det är ju icke desto mindre viktigt för den sakens skull. I den får man ju köra lite olika varianter då, och det kan man ju tycka är i sig anmärkningsvärt nu att man en del drar ju åt rätt håll då, en del artiklar och en del drar i det gamla vanliga hållet. Och, och så måste det vara alltså. Annars skulle det bara vara en sida där, då skulle det inte, det här måste matas över tid alltså. Det, går inte, man, det är inte så många människor som byter alla åsikterna på en gång i språnget. Det är det inte. Det måste bli en sakta tillvändning för att inte den kognitiva dissonansen ska tvärbromsa all möjlig utveckling. Det är så, och det måste man acceptera. Och Därför tar det här tid. Det måste få ta tid. Och Om man ja, ska, vi säga, ska ta exemplet med valfusket i USA, Det är ju samma lilla gäng hela tiden när det handlar om som vi har sagt här. Och, och då kan man ju någonstans tänka sig så här också. Är kanske... Ja... Hur lång tid då till exempel? I, att man inte avrättar Hillary Clinton redan och så vidare. Det, det, det är nog som det är med den saken. tror jag alla börjar fatta nu då. Och, och ja... Hur lång tid kan det ta då? Ja, det tar ju så lång tid till dess att tillräckligt många har förstått tillräckligt mycket. Så är det ju. Och man har ju en bortre gräns på den tidsaxeln. Så är det ju. Mm. Och det säger man ju någonstans då ska vara någonstans 2023 kanske då. ja, en bortre gränsen ska man tänka på här nu. Sen kan man naturligtvis gå fram snabbare. Men den bortre gränsen är där. Så är det. Och som sagt, det är inga stora idéer med att ha val överhuvudtaget. Om man inte har sett till att valsystemet håller en viss integritet, det vill säga inte kan användas för exploatering. Mm. Och det är val nu redan 2022. Och det i sin tur ger alltså vid handen att vi pratar inte oändliga tider, men vi pratar ta med fan rätt mycket information som ska in och bearbetas i rätt många huvuden, så kan vi säga. Och Ur det perspektivet kan man ju säga att det blir bara ännu mer märkligt hur den här alternativrörelsen beter sig och fungerar i så måtto. Det är ju konstigt att man fullkomligt struntar i de här frågorna. Så flagrant alltså. Hur tänker man då egentligen? Det är ju jättemärkligt. Jag menar, om inte människa ändrar sig, så kommer det inte att ändra sig någonting. I det här, det kommer jag gå tillbaka till samma gäng igen, på nolltid. Och Det verkar oerhört svårt att förstå för många. Nästan misstänkt svårt, skulle jag säga. Ja... Personalen i Vita huset, i alla fall, skriver det ändå misstänkte att det var presidenten själv som stod lutad över porslinet, och det var väl inte underlivsporslinet då kanske, utan det var ju det, det var toaletterna, alltså, och rev viktiga papper i bitar. Berättar en bok om Trump, skriven av New York Times-journalisten Maggie Haberman, känd för att ha ovanligt bra tillgång till ex-presidentens inre krets. Ja, vad ska vi säga? När man börjar hemfalla åt sånt där, Ja, Konspiratoriskt osant, svarar Trump, men enligt Washington Post hade presidenten för vana att riva sönder och försnilla dokument som nationalarkivet sedan hade fått tejpa ihop och i januari hämtades 15 lådor med visa, Vita husets dokument från Trumps Mar-a-Lago Mar ja, i Florida vid sidan om granskningen av den 6 januari-stormningen och flera brottsutredningar har nationalarkivet nu bett justitiedepartementet att utreda hur han har hanterat dokument överhuvudtaget. Alltså. Nu ökar pressen på många av Trumps före detta medarbetare att samarbeta i den här, dessa utredningar. Det börjar bli mer akut för tunga republikaner som Mike Pence och Mitch McConnell att bestämma vilken sida de vill hamna på i historieskrivningen. På senare tid har två har de här två markerat avstånd till Trumps lögner, då, skriver man. Och i Miami Beach bor en svensk som hoppas att Donald Trump ställer upp i valet 2024, Thomas J. Philipson. Han var ordförande för Donald Trumps ekonomiska råd och när DNs Karin Eriksson och Pontus Höök möder honom vid poolen ger han sin version av stämningen i Ovala rummet. På vilken sida vill han hamna när historien om Trump-åren skrivs. Ja, nu får man fundera till. Det här är som vi säger det Och Den artikeln, nu kommer vi tillbaka till den också, den, är, den säger ju faktiskt bra saker om Trump. Och det är precis det vi liksom, det, är det handlar om. Det här går inte att vända allt på en gång. Och vi måste använda de här. Folk om det finns människor som aldrig i hela livet, helvetet heller, alltså kommer att ta till sig någonting annat än det som skrivs i Dagens Nyheter. Det finns de som inte tar Dagens Nyheter med tång, men som tror att ja, av Gud är Svenska Dagbladet givet. Liksom. Eller given. Det, det är ju så. Mm. Och, och, och så vidare. Och de måste man också ha med sig. De kan inte gå runt och lalla och tro på sägner, fabel, fabler och ja allehanda sagor helt enkelt. Det duger inte. Jaha, Kanada har en mycket märklig situation som gammal kronkoloni och man kan ju säga så här att det är rätt så tydligt, skulle jag vilja påstå, att man gör vad man kan för att väcka befolkningen. Man är rätt så klockren på att folk ska bli förbannade. Folk ska vakna, folk ska väckas. Och Man har ju gått så långt så man har ju kört lite, ja, tvingat fram en bankrun mer eller mindre. Och det fattar ju folk att de inte får ut sina pengar för det finns ju liksom, det, det är bara digital konfetti. Va? Så det går inte att få ut dem i någon form av kontant mängd. Det, det finns ju inte så. ja. Och, och För att ta det säkert för osäkta så har de här storbankerna bankerna, gått offline då för säkerhets också. också. Ja. Och få göra det här, liksom för att smärta till skada, liksom. Ordentligt. Ja, nu, nu börjar de vråla om att nu ska de beslagta husdjuren för de som håller på att sympatisera med de här ockupanterna. Och, och för övrigt skulle man frysa alla som sympatiserade med till exempel Donald Trump på sociala medier. Då ska man frysa deras konton hos banken. Och det här går naturligtvis ut på att man måste förklara att det är inte särskilt lämpligt det här med att ha Ja, och alldeles särskilt i ett, i ett klimat eller en situation, en socialpsykologisk situation där människor värderar pengar så högt så ju, borde ju folk vara ännu mer villiga att förstå att det är jävligt dumt att det finns enskilda nyttomaximeringsintressen som sitter på de här jättesamhällskritiska funktionerna. Vad är det för jävla dumheter? Borde inte snålfan i människor liksom få komma på det själva då? Att, ja, men det där kanske inte blir så jävla lyckat. Hur kommer det sig att de inte kommer på det? Liksom? Vad tror de liksom, att en bankjävel ska gå en omkull när de kan ta deras, insättarnas pengar? Och så vidare i det här. Det här med kapitalstrukturreformen till exempel. Det, med, det vaknar ingen av liksom, riktigt. Banken har bättre rätt till alla, till, it, till alla tillgångar i banken. Punkt. Så är det bara. Mm. Och, och Det är helt upp till människor själva att förvara saker eller värde. Och, och Det är inte bankens skyldighet heller, det här med att värde liksom. Dra åt helvete, vi tänker på vår vinst. Du får väl köpa potatisar och lagra värde i. Eller gör vad du vill, det skiter väl vi i, Säger banken. Mm. Ja, ni förstår själva. Det här är ju inte så lätt att få in i huvudet människor på fem minuter. Och Kanada gör ju vad de kan nu naturligtvis för att få människor upp och tå och engagera dem. I Sverige har vi inte riktigt kommit dit än utan det är OS fortfarande och, och annars så går vi ut och ansöker om demonstrationstillstånd och, och sen går vi och demonstrerar sådär och, och ja, säger ifrån sådär. Och så kommer vi överens om att vi är enas. Att vi är eniga, kommer vi överens. Hurra, vi är ett lag. Ja. Och sakfrågan? Nej. Inte så mycket. Inte så mycket. Varför? Ja. Vad kan det möjligen finnas för anledning? Jag vet inte. Jag har ingen aning. Eller också har jag en jävla aning. Helt enkelt. Ja, det blir bara bättre och bättre och bättre dag för dag. Ja. Och eh, den nuvarande krisen kan faktiskt ha stängt dörren för potentiell anslutning till Nato för Ukrainas vidkommande. Det låter ju lite motsägelsefullt var dumt helt enkelt. Och eh, det har till och med en MI-6-chef ja, kommit fram till, då den, eller forne MI-6-chefen Sir John Source. och ja, han tycker att chansen att Kiev skulle accepteras i blocket redan har varit liten och nu kan de här chanserna vara mindre helt enkelt. och Ja, det kan ju, det kan ju ligga något i det alltså. Faktiskt. Och den här killen eländska alltså. Mm. Och om man tycker att de här beter sig, olika spelare i de här sammanhangen, beter sig lite udda och, och, och så ja, inte så precis som man önskar sig att de liksom gick ut och sa, Det är det så här och så här. men Som sagt, det är samma sak igen. Alltså, det var aldrig läge att, att gripa eller frihetsberöva Hillary Clinton på tidig tidigt stadium av förklarliga skäl. Eller av förklarade skäl. Så, ja. Och om nu Kielenska beter sig lite undligt mm. Kan det bero på att det verkar undligt på grund av alltså att planeringshorisonten är lite längre än vad många människor förmår överblicka, kan det bero på det? Vi kan säga så här, det kan inte bero på någonting annat i alla fall. Det handlar bara om hur mycket planeringshorisont man klarar av att överblicka, för att kunna ha förståelse för utvecklingen. För tur är, det är när omständigheter kommer till förberedelse. Den som har, eller också finns det ju inte två sidor i det här som har planerat mot varandra. Så enkelt är det liksom. Och egentligen så är kanske Hillary Clinton och det här gänget, det är rätt hedliga människor, alltså rätt bra människor. De vill ju gärna göra det själva gällande i alla fall, precis som svenska politiker, eller riksbankschefen eller ja, vem det nu är. Men nu kan det någonsin vara egentligen? Ens? Mm. Det är ju så. Och eh, ja, Nato är ju en övergripande historia i det här. Det är ju värt att tänka på nu faktiskt. Ja, och eh, när vi kommer till Ukraina då så kan vi väl eh, konstatera då att den är Zelenskyj alltså. Ja, och, om han har ju verkat lite maffia eller sådär, styrd av Kolomoisky och sådana här grejer och det ser lite illa ut. Och... Men vem vet, kan det ha funnits, jo det vet vi, men alltså tanken bakom det här, inte börjar inte den bli rätt uppenbar? Ja, nu blir den uppenbar i alla fall, när, nu är det så här va, om, han säger så här Zelenskyj nu, om ni, våra partners säger att det här med våra gemensamma värderingar är, är liksom och vi ska hylla och så vidare. Så låt oss spendera eh, för dem då tillsammans i det här. Och eh, ja, eftersom inte vi har några pengar i Ukraina, då säger han inte riktigt, men han säger så här, och nej, det här är inte altruism alltså. Det handlar om det faktum att du, ni också kommer att attackeras i morgon eller i framtiden då. Ja, så, så Ryssland kommer ju ge sig på alla andra. Det är ju det, är, det är hela grejen bygger på i väst att det är Vladimir Putins galna expansionsplaner. Mm. Och, och det kan ju inte, i det här läget, är det inte läge för Dagens Nyheter, Expressen, Aftonbladet eller Svenska Dagbladet att hitta på nu att nej, men Vladimir Putin är schysst liksom. Men örre, du, det finns lite information här bakåt alltså, vad ni har pysslat med opinionsbildningsmässigt. Det, det verkar inte trovärdigt att du säger sådär nu. Helt enkelt. Du, du liksom snacka bort det. Mm. Och Dessutom har du hyllat det här valet med underlivsporslinet, residenten. Mm. Det blir nog svårt alltså. Ja, med argumentet att världens stormakter bör ta ansvar förklarade då Zelenski att med ansvar menar han först och främst att ge ekonomiskt stöd till den ukrainska armén och energisäkerhet för hela eh, Ukraina. Det vill säga, väst får betala. Mm. Och då får vi väl se hur pigga de är på att fortsätta spela det här spelet. Det är lite grann eh, som att höja dieseln till tusen spänn, liksom. Mm. Då kommer, då kan man säga så här, det är en prislapp. I det här landet till exempel, om vi ska stödja Ukraina. Det måste man fatta nu alltså. Ja, det det börjar kosta en kostnad för individen. Upplever de det, då blir det, det blir inte en spänn till Ukraina i så fall. Inte en enda jävla krona. Nej. Nej. Tänka sig, vad sa Notin egentligen? Den svenska befolkningen. Den är dömd att upptäcka att dess välstånd har offrats på den falska solidaritetens altare. Tänka sig igen alltså, ur det perspektivet också. Är det inte fantastiskt att säga, men, jag bara, men herregud alltså, 1955. Han hade ingen aning. What so ever. Nej, och han hade inga kopplingar in i underrättelsetjänstkollektivet heller. Nej, nej, precis, så, så är det ju naturligtvis. Ja. Vi erkänner omedelbart att vi inte behöver militärer med främmande flaggor på vårt territorium, säger Zelenskyj då. Vi ber inte om det, annars kommer destabiliseringen att ske över hela världen faktiskt. Så där. Vi vill inte ge Ryska federationen ytterligare en anledning Ytterligare en, ja, men han faktiskt, ytterligare en anledning att säga att vi har baser här då, då, och de behöver försvara sig då själva. Vi vill ha allt annat, säger Zelenskyj, vi vill inte ha militärer här. Nej. Och det är väl ganska praktiskt och det är väl bara att köra på det alltså. Och förutom dessa pragmatiska saker behöver Ukraina enligt Zelensky ett globalt dokument som styrker det här. Så att säga. Vi kommer inte kliva av i normandie -form formatet alltså och ingen kommer att kliva av. Alltså det och Den här världens stormakter inklusive USA och Ryssland kommer att sätta sig ner och skriva under på att det finns ett så här ett sätt att göra det här på. Men det borde finnas tre, fyra, fem punkter om säkerheten i Ukraina då och sen kan man gå till samtal i det här. då, då. och Det är väl inte för mycket begärt ändå. och om nu då alltså de vill, I Ukraina vill de inte ha NATO. Så mm. och, och då är det väl så att då måste ju så att säga de kunna försvara sig själva. Och det är väl inte hela världen. Men då får väl faktiskt, ja, då får väl väst finnas sig att betala för det. Det är väl inte hela världen. Om nu Ukraina ska ta första smällen så åt de andra då som, det verkar ju jättedumt bara. Ja, men då är Det är klart att ska det vara så, då får väl de finnas sig i att betala. Men den ukrainska befolkningen vill ju ha sin självständighet naturligtvis. De vill ju inte bli någon jävla vassalstat till NATO i det här. Det kanske man ska tänka på. Lite grann i alla fall. Det tror jag är en bra grej nu alltså. Jaha. Med, mot bakgrund av spänningarna har Moskva också tagit upp en fråga om säkerhetsgarantier. I december förra året publicerade man sina krav på NATO, inklusive ett förbud mot alliansens utvidgning österut och en begränsning av utplaceringen av trupper och vapen till blockets östra flank. Båda dessa förfrågningar har dock omedelbart avvisats av väst. Ja, Det är ju rätt uppenbart nu vad det här är för någonting och Zelenskyj må ju ha varit hur dum i huvudet han vill fram till dagens datum. För nu är det faktiskt inte så mycket kvar att diskutera om. Och ja, vad Carl Bildt ska göra där nere, det kan vi ju fråga oss. Och vi kommer tillbaka till Carl Bildt också såklart. Det tror väl någon det. Och som sagt den här Thomas Philipson- han är någon som har varit rådgivare åt Donald Trump och eh, han påstår att han trodde det skulle bli det lättaste valet någonsin. Och, Ja, det kan man ju säga, kanske, om man inte är insatt. Men är han nog det, faktiskt? Det måste man säga. Och hela den artikeln då, som vi... Ja, de, som man hänvisade till tidigare, då, som gick igenom idén där. Ja, med toa full med hemliga handlingar och sådär, mm. Då är alltså det här en positiv artikel gällande Donald Trump, hur han är som människa och hur han hanterar olika saker. Och, och det kanske är värt att tänka på nu, alltså. De har två olika artiklar och man till och med i den här kritiska artikeln säger att en del får ju fan bestämma så här, vilken sida i historien de vill stå på. Mm. Precis. Och det säger ju rätt mycket om det är en som är tvungna att köra den här då. då. Mm. Det är alltså optiken det här handlar om. Det handlar om att inte den kognitiva dissonansen ska bli för stor. Det handlar om att människor måste förstå att det här opinionsbildningsspelet, eller folkbildningsprojektet, måste ta tid. Man griper inte Hillary Clinton dag ett, alltså. Det är bara så. Om man avrättar, Jo, men tjena! Det verkar ju helt jättebra om det här handlar om folkbildning. Dolda rättegångar och, och sånt där, det brukar ju vara sånt som kännetecknar demokratier. Det handlar om transparensen. Det handlar om transparensen nu alltså. Det handlar om en klar optik i förhållande till verkligheten. Det är bara det. Och det här måste man ta till sig i de här delarna. Ja, och där, där är världens jävla längsta artikel också. Så den, den finns på bloggen och den finns på min Facebooksida och det är andra flitiga människor som håller på med det där, så inte jag då. Kan vi väl säga kanske. <hör> ja, inte jag rent så alltså. Ja, i optiken. Störst anbud vinner enskild vinstmaximering och kontrasäkerhet. och ja, Homeland Security uttrycker sig nu om det här med svenska flygplatser och i allmänhet kanske och eh, särskilt då det här uh, Nuctech och säkerhetsriskerna kopplade till nuktek har varit eh, välkända innan upphandlingen med Swedavia blev klar. företag har enligt nyhetsbyrån AP nära band till det kinesiska kommunistpartiet och Kinas försvarsmakt, Folkets befrielsearmé, enligt Totalförsvarets forskningsinstitut, FOI, är kinesiska företag oavsett var de verkar i världen enligt en lag från 270 eller 2017 till skyldiga att samarbeta med kinesisk underrättelse underrättelseinhämtning eller kinesiska underrättelsetjänster då. Alltså. Det här är jättekonstigt. Mm. Men det spelar ingen roll då. Alltså. Nu är ju det här kommunistpartiet ju alltså. Vi måste nog sparka ut dem där också. Varför säger inte Säpo någonting då? Borde de inte det? Varför gör de inte det? Vänta nu här. De här äh, investeringsskyddsavtalen. Mm. Om Säpo säger men där kan vi inte ha det här. Vi måste ha något annat. Vi, det här är dåligt. Det kommer kommunism. Och Carl Bertil Jonssons farsa kommer också. Mm. Hur fan är det här egentligen? Varför då? Gör vi inte bara ut dem? Varför då, gör vi inte bara ut dem? Vi måste ju kunna hävda rikets säkerhet. Va fan, vi kan vi inte sitta och hävda Investors plånbok, eller? Men det är kanske är lika bra att vi måste göra det, helt enkelt, så kanske folk vaknar någon gång och fattar någonting. Så. Ja, inte horhuset naturligtvis inte. Utom Jimmy, han kommer säga nu jävlar. Han kommer gå in på Investors kontor på och dra handväskan i bordet. Ja, så sminket bara oj, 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 jag krackelerar i på Ja. Ja, eller kanske ändå inte va. Nej, det här är ju mycket speciellt. Det måste man ju säga alltså och eh... Det är mycket som tyder på att man inte har undersökt leverantörens kopplingar till kinesiska staten innan man avslutade upphandlingen, då säger man här i artikeln. Och, ja, det borde man ju ha gjort då, alltså, det vill säga en särskild säkerhetsskyddsbedömning och lämplighetsprövning. Men det har man nu av någon anledning inte gjort, fast det är alldeles uppenbart att man borde ha gjort det där. Och det, det säger ju någonting och det här ligger ju ganska väl i linje med det här med Huawei då. Faktiskt. Och Det kanske man ska tänka på när, när då eh, amerikanska Homeland Security varnar för det här. Det verkar ju vara liksom som att det är någon form av koordination igen alltså. Faktiskt. Mm. Det, det är ju lite så. Va? Jaha. Och när det gäller situationen i Ukraina, hur är det där egentligen? Ryssar och Ukraina har ju suttit ihop i eviga tider alltså. Mm. Och efter murens fall så kan man ju lugnt konstatera att eh, det har inte blivit mindre korruption i alla fall, så kan vi ju säga. Och det har ju gällt på båda håll naturligtvis. Så det ena hållet har lyckats stävja korruptionen lite bättre än vad det andra stället har, helt enkelt. Sådär, mm. Willy vonka där, alltså chokladkungen, Petro Porosjenko, han, Dolorzenko kanske det skulle vara, mm. Han var ju rätt så speciell ändå i de här sammanhangen, det måste man faktiskt tillstå. Mm. Han kände ju de här, Victor Janula, han kände väl Clinton också. Var inte förresten de här, har inte Ukraina varit rätt stor bidragsgivare till Clinton Foundation? eller det, Jag vet inte. Var det inte så? Ja, jo, Biden har ingenting mer att göra. De har ingenting med energi frågor att göra överhuvudtaget, Av amerikanska politiker som lägger sig i den här frågan. Nej, inte en enda alltså. En annan som lägger sig i den här frågan, det är naturligtvis det här särskilda sändebudet då, för ekonomi och demokratiutveckling. Han har gjort en veritabelt succé där sen Majdan. Ja, med Victoria Nolan där som är gift med Robert Kagan Brookings. Mm. Och så vidare. Fuck EU och sådana grejer. Mm. Ja, det här var ju lite speciellt ändå alltså. Mm. Carl Bildt han twittrar i alla fall nu. Och eh, det var definitivt en eh, distinkt ökning av eh, brott mot eh, ja, vapenvilan då. Av då de Rysslands uppbackade och kontrollerade styrkorna i Donbass-enklaven idag, säger han då. Och eh, den är för distinkt för att bara vara en normal variation i frekvensen gällande de här attackerna. Och då kan man väl säga så här, alltså, att eh, vad händer då, alltså, i det här? Det är alltså i, i den här regionen, Donbas-regionen, mm, och det är alltså då Ryssland-uppbackade Kraft, vad gör det de gör för någonting då? Jag försöker de storma och ta terräng eller vad fan är det de menar? Och så har de visat någon jävla hockeyklubbagraf där. Men vad är det egentligen han säger? Ja, och man, kan, man kan ju säga så här att om det skulle vara så att Ukraina då istället, de reguljära krafterna, där börjar skjuta artillerield på Donbass då. Och det har ju hänt förr om vi säger det som så. Ja. Så kan vi inte utesluta nu att det faktiskt är så att Donbass har ett mycket, mycket mer utvecklat luftrumsskydd än vad man hade tidigare. Och i de här sammanhangen ska man ha en sak klart för sig som den svenska befolkningen inte har en aning om. Och det är det här med a alltså artilleribekämpning, på utskrivet då, på militäriska. Och Det innebär att om man börjar skjuta saker som färdas i luften så finns det massa finurliga ja, elektroniska teknologiska anordningar som registrerar det ganska snabbt. Och Sen kan man säga så här att ja, som man säger, det kommer med vändande post, då, fast det är inte ens så. Alltså det smäller direkt så fort de ser någonting som rör sig i luften och de ser massor, de här. Så. Mm. Och De plockar ner massor också, helt säkert. Så man kan väl säga så här att det, det, det är ju klart att, ja, det, det var väl inte så att de ja, fick skjuta det där. Men å andra sidan, vad ska de göra då? De måste, de måste ju liksom försvara sig. Och det kan ju inte, man kan ju inte säga så här att, nej men de reguljära förbanden har ju rätt att skjuta inom sitt eget territorium, det är klart. Okej, vad fan, de får vi skjuta hur mycket granater de vill. Alltså som svenska militären gjorde förr och använde de här stora skjutfälten, Trängslet och Skillingaryd och... Ja, alla, allt vad de heter då. Jävla trevliga tillställningar förresten. <laughs> Lägga mycket tid på. Ja, sådär. Och... Veckholm eh, är bra också. Mm. Men det här är ju naturligtvis så att... I, I någon mening så är det ju faktiskt inte osant det Carl Bildt säger. Det är bara det att verkligheten kommer, kan inte se ut riktigt så som det låter i alla fall som han gör. Eller, det är bara så. Det fanns en anledning om de gjorde det. De kan ju inte bara sitta stilla tigande sitta och ta emot granaterna i huvudet. Så är det ju. Och jag menar att det inte är liksom artilleribekämpningsenheterna, alltså nej, äh, så. Det är något helt annat alltså. Och det där är ju naturligtvis ett försök då att visa att det är de här, att det är Ryssland som är dåliga och så vidare. Men Karl Bildt, han har problem nu alltså. Det går inget bra för hans polare på Lundin alltså, inte det minsta jävla någa alltså. och de här jävla mineralutvin eller mineralkoncessionerna i rest-Jugoslavien, de kommer spöka. Och det här med valfusken där och Dominion-maskinerna. Tro mig när jag säger att det kommer tillbaka och biter i arslet. Och frågan är väl om Karl Bildt ens Ja, kommer tillbaka. Det är väl närmast det som... Men det är klart att det är lång tid kvar. Va? Så, det, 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 så illa är det väl kanske inte att han måste hålla sig borta så där, men, men i alla fall så... Ja, det är allvar det här alltså nu. Och det här blir inte roligt för de som har varit inblandade i det här, som har hållit på som Carl Bildt har gjort. Så klart det inte blir alltså. Det kommer att bli en katastrof var det lider. Och... Eh, ja... Det är ju, ja, lite grann så. Många är ju mycket för det här med att det är judarna och det är rymdödlorna och det är bilderbergarna och det är hej och hova. Och, och som sagt, det finns folk som har varit inblandade i det här och sett det här från insidan hur länge som helst. Och, eh, det finns folk som har tillhört familjer som faktiskt, eller tillhör familjer som ja, också varit inblandade och sett massa saker i de här grejerna. Och, och det är bara så nu att eh, det börjar se lite löjligt ut alltså. Det är så. Jag menar, vem fan tror att religion är det som styr det moderna kriget? Det är väl fan ingen som tror det. På riktigt. Jag menar, vad, vad, vad skyddar det mot att rejäl, liksom? Det gör det ju inte. Det, för det funkar inte så helt enkelt. Ja, okej, okay, det är som det är med den där saken. Ja. Och hur dumt kan det bli egentligen då, det här? Ja, här i Sverige har vi ju liksom naturligtvis ingen här direkt lägsta nivå för hur dumt det här kan bli. Det kan bli hur dumt som helst alltså. Och nu förtroendemässigt så börjar sönderfallet då accelerera här när Eriksson i december 2019, ja egentligen november är det ju men skitsamma då. Ja kom överens med USAs justitiedepartement, DOJ då, och finansinspektionen, SEC, betala 10,1 miljarder kronor för att slippa åtal. Var, ja, då var vdn började Börje Ekholm tydlig i ansvarsfrågan. Det var enskilda individers fel, trots att korruptionskulturen genomsyrat organisationen på global skala och egentligen från 2000 fram till 2017 hade upptäckts då, jag vet inte vad man ska säga, jag blir när jag känner Börjes vänna stämma i luften, här jag Men. Utan att säga för mycket har vi rötägg, så börjar ekom till Dagens Industri. Vid den tidpunkten hade 49 personer lämnat Ericsson som ett resultat av utredningarna och det är om bolaget skulle kunna kräva tillbaka bonusar. Ja, jag vet inte liksom om det ska spegla, ska det där spegla DI eller ska det vem är idioten här egentligen? Ja, skit samma liksom, men i alla fall. Vid den tidpunkten alltså. Ja, emotionellt eh, är man ju jävla förbannad helt enkelt, eh, men vi måste eh, ja, någonstans gå igenom ett ordentligt objektivt arbete för att bestämma vilka av de här individerna vi ska gå efter då eller va. Ja, alltså, nu, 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 nu lugnar vi oss här va. Mm. Och, och det är ju, kommer vi i för fram till i det här, att det här är ju som ett jävla skämt alltså. Ja, nu, nu i alla fall. Nu som det är. Alltså. Nu ska Börje vara kärvdare i sin jävla brygga då i alla fall. Och eh, ja, han konstaterar då att framtida utrensningar skulle ske lite mer publikt. Och nu tar vi för snart av oss glasögonen här alltså. Vänta nu, läser vi ordentligt här alltså? De skulle ske lite mer publikt. Det här var 17. Och vad har han gjort då? Aha, ja, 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 han menar så här alltså. ja, Han menar så här att de ska rensa... Er. Men det är någon annan som ska rensa Ericsson, liksom. är det det han menar För han har ju inte gjort något. han sitter ju till och med kvar i Alibaba. Men, hur, hur kommer det sig? Ja, ja, men i alla fall då sådär, så där så. Börje vet inte vad han gör, han är bara förvirrad kanske. Ja, eller, eller något sådär. Ja. Till dags dato har Eriksson dock inte kommunicerat några åtgärder alltså så, ja, mot tidigare anställda, trots att ett antal har avskedats alltså och uppmanats att sä säga upp och så vidare. Det finns ingen känd stämning från Eriksson mot tidigare medarbetare. Varför finns det inte det, tro? Vad kan det bero på? Det är det kanske därför att det skulle en sån stämningstalan skulle medföra att det blev rättsligt säkerställt vad som var grunden till de här individernas agerande. Kan det vara därför som Börje inte har väckt talan vid någon domstol, alltså stämt de här rötäggen som man säger då? Det där var ju bara småaffärer. Titta på Fisheye till exempel. Ja. Nyberg liksom. Och Gulnara Karimova, det är ju bara sådana där skitpengar det handlar om. Några miljarder hit eller dit liksom. Ja, sådär. Och, och dessutom används ju de här naturligtvis inte av underrättelsetjänstkollektivet i något sånt här sammanhang. De här, ja, transmissionerna och kablarna. Aldrig, har aldrig hänt någonsin, någonsin, någonsin. Nej. visste ja, att det sa ju han förresten, han, är jättebra liksom fredsagrellen. Jag alltså frågan är hur, hur dumt ska det här behöva bli? Och, och man kan nästan säga så här att det här händer nu, som händer alltså. Och samtidigt... Samtidigt så stormar alternativrörelsen Investors Nu ska man inte göra det, så det är bra att de inte gör det. Men ja, om vi säger som så. så rent intellektuellt så tycker man ju att kanske det är dags att börja nämna det här nu eller muta Isis ändå. Det är samma Isis som skapades av Obama-administrationen och Hillary Clinton, det här med Benghazi-gate, de här privata mejlservrarna och så vidare. Det är med Sidney Blumenthal, det är med det är eller Khashoggi-familjen och så vidare. Det är ambassaden i Irak hur var det med Eriksson och Irak? Är det här hur svårt som helst? Eller är det här självklart nu? Ja, för er är det ju det. Så känner ja, känn er som Jesus apostlar eller vad som helst alltså. Jaha. Ericsson har avböjt att svara på frågan om hur många som har lämnat bolaget kopplat till den amerikanska utredningen eller egna undersökningar. Och de här egna undersökningarna är ju vad de är då naturligtvis. Ja, I samband med att Ericsson på tisdagen gick ut med att bolaget misstänker sig självt för att eventuellt ha mutat IS för att kringgå den irakiska tullen tvingades flera anställda lämna företaget. Ja skriver bolaget då. Men det är har tagit del av fyra tidigare eriksson medarbetares berättelser där de hävdar att de tvingas bort på orätta grunder. I flera av fallen hävdar det i källor att deras anställningar upphört trots att de har följt affärspraxis som gällt länge inom koncernen. Ja, kanske det är det som man inte vill ha fram och därför så stämmer man inte, för då finns ju det som rättshandlingar. Ja. Och, och De vittnar under ed då alltså. Mm. Det kanske man inte vill ha. Nej, Men det kanske måste komma fram. Kan det vara så? Och så får man ta det här i delar på något vis. Det gick inte bara att avrätta Wallenberg direkt. alltså. Nej, det gick inte. Så kan man inte göra. Det är helt meningslös åtgärd. Och det, därför blir dödsstraffet helt dumt i hela huvudet också. I den meningen faktiskt. Ja, enligt mitt förmenande i alla fall i de här sammanhangen. Det, det handlar ju om att befolkningen ska lära sig någonting. Befolkningen ska utvecklas, befolkningen ska alltså lära sig att nej, men det här med som var nog inte så helt lyckat alltså. Det ska vi nog akta oss för faktiskt att lägga den här typen av infrastrukturell ja, livsavgörande funktion liksom i nävarna på eller i händerna på enskilda nyttomaximeringsintressen. Det måste man liksom börja förstå här någonstans alltså. Jaha, och eh, ja, det är ju så att säga i samband kanske det finns, fanns brister i systemet men från vd och känner man till varenda transaktion och det var accepterat, säger en av de här fyra då. Och i samband med att Eriksson skärpte sina program för efterlevnad utöv, utlovades också amnesti enligt källan. Det var väldigt konstigt det där. Ja, det verkar precis som man har gjort det här från amerikansk sida, det amerikanska justitiedepartementet, då man har låtit det här spela ut sig för att själva den här jänsopningen ska visa vad det här är för någonting. Det verkar ju precis som det. Anna, eller? Gör det inte det? Jo, det gör det faktiskt. Det är helt säkert. Helt jävla säkert är det också. Jaha. Och ja. Den nya VDn då, Börje Ekholm, sa vid flera tillfällen att ingen skulle bestraffas för att ha gjort saker som historiskt sett hade accepterats. Och ändå så skedde det här alltså. De gick igenom historiken på alla de ville klämma dit, säger DIs källa och... och mm, mm, kanske, kanske inte ja. Men, men det må ju vara som det är med den saken då. <hör> Syftet var i alla fall att det skulle bli så här, nu. Källan fick lämna Eriksson med hänvisning till, enskild, till en enskild transaktion trots, att, trots en befattning långt ner i beslutskedjan. Vem signerade, vem var någon högre upp än du, frågar man då, här från DIs sida och Långt mycket högre, det passerade regionansvarig och gick hela vägen till Sverige. Ja, var du den enda i den kedjan som tvingades lämna företaget? Ja, jag tror det, svarar han där då. Och kan du se något motiv till att Eriksson skulle tvinga bort oskyldiga människor? Självklart. Jag tror att de försöker radera ut historien. Det är en förebyggande åtgärd om övervakarna från, övervakarna då från justitiedepartementet i USA alltså, hittar något. Och då är det här ett sätt att kunna säga att vi, vi tog tag i det där och nu är killen borta. Ja, men man kan ju säga så här. Eh, justitiedepartementet låter som det skulle kunna innehålla en jurist. Eller någon till kanske, rent av många. Ja, så där. Och, och, och några av dem. Alla behöver ju inte vara komplett hjärndöda. Även vad som är jurister så alltså. Det skulle ju kunna vara så att det finns ett antal som har huvudet på skaft också. Som faktiskt är jurister för att de tror på, så att säga, yrkesrollen och, och, och den gärning de... Och, är villiga liksom att ta tag i saker på riktigt, alltså inte för bara för att gynna ja, globalisterna, så att säga. Mm. Ja, svenska medier och jurister har ju som bekant inte skrikit i lungorna ur sig i den här frågan, trots att den inte på något vis har varit okänd under hur lång tid som helst. och Rimligtvis måste också ha innebörden av att det här är ju inte något bra för landet, alltså. Resten av världen kommer ju inte gilla förr eller senare kommer de bli förbannade. Men ändå. Åklagariet. Advokaterna. Rättssystemet. Oj, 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 oj. Det handlar om det. Kan man nästan se nu, va? Det börjar bli tydligt. Varför? Jaha. Och, ja. Som sagt. Ja, så småningom börjar då vissa av Ericssons metoder ifrågasättas och ja, det är ju lite eljest det här att det inte har gått snabbare kan man väl säga så här. Källan var dock är övertygad om att de var godkända internt och man hade tillämpats under mycket lång tid och med allmänt spridd vetskap också och det kan vi väl säga, det är ju ingenting som länder Ericsson-personalen till heder att man inte har gjort någonting åt det här. Vad beror det på? Har man en idé om att Investor kanske kommer åt den då? Kan det vara så? Har man någonting att förlora då så har man ju någonting som man anser vara viktigt och så Och nu står man för det, inför den situationen. Att ha jobbat på Ericsson och inte sagt ifrån. Och man rimligtvis har känt till de här förhavnena som drabbar. nu kommer drabba hela Sverige. Ja, men man kommer ju inte bli jättepopulär alltså. Det är ungefär som bankpersonal, om det går så långt som de konfiskerar eller låser konton för att man uttrycker till exempel politiska sympatier. Eller ifrågasätter det offentliga narrativet. Det kommer inte vara så lätt att jobba på bank då, alltså. Det är ju risk att det kommer ut när man är på affären och såna här grejer. Och folk har synpunkter då som har blivit av med sina pengar. Det kan ju bli så då. Och, men ändå så är liksom, de är för giriga ändå, så de vill fortfarande inte... Så, men det, så är det en liten bit kvar alltså, ändå. Jaha, och eh, ja, det enda man kunde se var ett e-mail som kom från början ett par gånger i månaden om compliance, alltså åtlydnad, om, om hur man beter sig. Då. Ja, det, var, det var lite kloka ord, att det var viktigt för organisationen och att det måste tas på allvar. Men efter några e-mails så orkar man inte läsa om det här mer. Vi trodde att det var ett spel för galleriet alltså. Men vi var aldrig oroliga för vi trodde att vi gjorde allt rätt. Plötsligt var det dock en chef högre upp i hierarkin som inte längre fanns kvar alltså. i källa blev så småningom upplyst om att Eriksson hade misstankar även mot honom. Enligt källan berodde det på att högre chefer pekade ut honom som en person som körde sitt, sin egen show alltså med den typen av belopp utan att det... Nej. Ja, men så ja. Precis. Och, eh, ja... Det är källa lastades också för det här, eh, ja. ja... Eller så här, vad var känslan då? Man kände att alla var rädda helt plötsligt, men jag var, var inte rädd. Min fru sa att det här är inte bra för dig, men jag skrattade så. varför inte då? Jag, jag har inget med det här att göra. Så... Och, och, och det är källa lastades för den här arbetsmetodiken då enligt sig själv och trots att han inte var den som hade initierat och inte heller själv ansvarar för affärerna och det gjorde han ju näppeligen. Så han genomförde några av de här affärerna som Eriksson hänvisar till. när Eriksson hade en process centralt och den här typen av belopp, det är väl ingenting som folk pysslar med på lokal eller regional nivå. Det, det verkar ju inte så rimligt helt enkelt. Ja... Och Flera av i källor beskriver hur de har offrats för att skydda andra högre placerade chefer. Och det som pågick var en del i ett system. Om det kom ut vilka som var ansvariga skulle de förlora sitt jobb, förklarar en annan källa. då. Men det var, och, och Vad händer här i Sverige? då? Blir det mycket av det här? Det handlar om det centrala nervsystemet i ja, ska vi säga då 184 länder på planeten. Och svenska medier tycker att det är, ingen, det är allt i sin ordning. Det är bara som det ska vara helt enkelt. Och att Investor har ett visst inflytande i medievärlden. Det kanske några av, som följ av de som följer den här kanalen har upptäckt. Då, va? Och ja, det är ju lite sådär. Magdalena har ett väldigt stort förtroende hos befolkningen och ja, det må ju vara som det är och det som gör ska göras ska göras. Och eh, vi får väl se vilken Ja vilken nivå som det här kommer att visa sig ha då. För, för det är ju inte riktigt trovärdigt det här med att eh, ha, eller vara gift med den som innehar Jakob Wallenberg professuren på Handelshögskolan och sen inte vara medveten om vad Investor har ägnat sig åt genom historien. Det, det, det är ju som inte riktigt seriöst helt enkelt. Och, och man borde ju, alltså i den meningen faktiskt gå ut och klargöra hur det faktiskt förhåller sig, om det nu om det verkligen är så att man inte begriper bättre. Men, men det verkar som sagt, det verkar oerhört svårt att tro att det är så. Ja, och eh, ryska invasionssigare som de kultledare, de, förutsäger apokalypsen och Ukraina-invasionen som aldrig kommer visar oss än en gång att när det gäller Ryssland kan man verkligen helt ignorera alla så kallade experter i mainstream-media. Ukraina-invasionen som aldrig kommer visar oss än en gång att när det gäller Ryssland kan man verkligen helt ignorera det här. Det är bara så alltså. Avfärda bara 100 av allt de säger eftersom alla slumpmässiga, ja, Dårar här, det, är best, det alltså Vem som helst gissningar är bättre än de här siarna som sitter och proklamerar att nu jävla blir det invasion. Liksom. Jag menar, det, det, folk måste förstå, optiken måste bli klar, det måste bli självklart och så vidare. Och Det är samma lilla jävla kluster hela, hela tiden och ingenting annat. Det är bara så. Ja, och eh, ja, att se till mainstream-media efter sanning är som att söka till en prostituerad för kärlek. Det är inte det de är därför helt enkelt. Det är inte deras jobb alltså. Om du trodde på dessa förutsägelser är det korrekt att göra eftersom, ja, de inte går i uppfyllelse och att inte delta i en massa mental gymnastik som motiverar det här. Alltså, utan bara skit i dem alltså. Så, lägg ingen mer tid på det. Utan man kan väl notera övertrampen ordentligt då, eller lite grann då, så kan man väl raljera lite med det. Men i övrigt så är det ju liksom ingen idé att hålla på och tjattra. Och ja, jag vet inte. shamanen är ju som han är liksom i de här sammanhangen och ja, vad ska vi säga, låna mycket nu när det är billigt, då, tycker så Han tycker en massa saker i det här faktiskt. som Han låter som Daniel Suhoran en enligt Aftonbladet, då. Men, men å andra sidan, vad ska Karni göra? Liksom? Jag menar, det, det är ju inte långt bort att folk förstår att eh, prishöjningarna i, i på elkraft då eller energi. Förmodligen inte beror på att det är för mycket pengar som cirkulerar på den marknaden. Det, det, det tror jag inte. Faktiskt. Det, det, det skulle ju tyda på en enorm efterfrågan i så fall också. Ja. ja. Nej, det där är lite konstigt. Det kan man väl säga. Ja, man får nästan... Ja, man blir nästan lite trött på de här, alltså de faktiskt orkar. Men som sagt, det är en rätt så stor elefant det här att tugga i sig. Alltså, det handlar om folkbildning, det handlar om att ha tålamod, det handlar om att inte tappa tålamodet, för då tappar man perspektivet. Man tappar djupet, alltså. Längden på tidslinjalen, på eller urperspektivet i det här då. Det går inte. Man tjänar ingenting på att vara otålig helt enkelt. En liten rolig detalj här. Norway finds over 20 misplaced World war 2 bombs in på, gr eller, alltså, på grund av vatten och shallow waters. Ja. Det kan man tycka liksom. Jaha, vilken eh, grej liksom. Eller jaha, liksom. Eller, ja. Och, och det blir naturligtvis en fråga om miljön då. i det här de här läck naturligtvis. Och det, är ju, det är ju liksom inga hälso... hälsobomber om vi ser det som så då. Mm. Men va, Det finns ju en annan detalj i det som man kanske inte tänker på. Men vad är det där för jävla bomber då? Vem är det som har gjort dem där då? Mm. Jaha, det måste vara norska bomber. Nej, visst i helvete. Ja, det, var, det var ju... Så jag förresten. Alltså, det var ju ockuperat. Så det, det där norska bomber kan det inte vara. Nej. Äh. Ja. Men vänta. Då måste det vara tyska bomber ja. Som man skulle ha för någon offensiv mot Ryssland då eller sådär. Mhm. Var inte det jävligt långt att flyga med den, tid, den tidens flygplan? Ja, man kanske kunde det. Men, men, men vänta nu här. Också. Men det behöver ju inte vara så heller. Då, alltså. Det kanske man kunde. Det kunde man också. Så det... Faktiskt. Mm. Men hur fan transporterar de där? Liksom. De där skulle ju bli attentatsutsatta. Så det borde ju masket att kunna ta dem på vägen. Alltså. Sen var det färdigtransporterat på den järnvägen i alla fall. Från Tyskland. Vi leker med tanken. Vi gör en hypotes, tycker jag. Tänk om de kommer från Sverige. Oops, det skulle ju se konstigt ut. Hur kom det där sig egentligen? Inte skulle väl Bofors? Absolut inte. De börjar ju inte tillverka kanoner på licens och ett krupp för en 1919. ups Det skulle väl aldrig ändå inte... nej. Och de här Junkerbombarna. Jaha? Men... Ja, ajå. vi får väl se vad det blir av det där. Men tänk, de tar upp det, var konstigt. 20 bomber. De kanske vet var de legat hela tiden. Vår var de kommer ifrån. Skulle det kunna vara så. Vi ska inte utesluta det. Vi får se helt enkelt. Och det skulle ju vara jävligt förärligt. Va? Det ändrar ju historieskrivningen dramatiskt. Vem vet? Skulle det, Ja, jag har ingen aning alltså. Men inte skulle väl den fina globalismen ägna sig åt sånt? Aldrig i livet. Aldrig i livet kan det inte hända. Sådär. Ja. Okej, Donald Trump måste vittna i en utredning om bedrägeri enligt domstol och ett eventuellt bedrägeri då. Man har då misstänkt då att man har, så att säga, uppvärderat fastigheter då, för att ja, kunna låna på dem och sådana grejer. Ja. Ja, men... Eh, vad ska man säga? Man kan säga så här, om fastighetspriserna har gått upp hittills och inte börjat rasat, så, så måste det ju vara rätt saftiga uppdateringar så att säga. För annars kan man ju inte säga att det var dåligt. Det var ju inte ingen förfalskning. Så det var väl en uppskattning av värdet. Om det sen visar sig då att värdet är det nu, då är det ju knappast... Och om det var tvärtom liksom, då är det väl en sak. kanske Men det, det är ju inte rasat den riktigt det där. Så det, det verkar ju inte vara det som är problemet i så fall. Att det, men ett problem skulle kunna vara det att han får liksom ett andrum eller vad man ska säga. Och han hävdar ju faktiskt att det här är ju någon form av hetsjakt på honom. I det här. Och, och det här kommer ju samtidigt som Durham har visat då att, ja, och, och precis som han Judicial Watch där, Tom Fitt, de säger alltså att det, det är ju faktiskt underrättelsetjänsterna som är inblandade i det här. Och då inte minst CIA då, som inte får hålla på sådär på hemmaplan då. Det är ju liksom en utrikes underrättelsetjänst. Det är FBI som ska vara hemma där, i det här. Men nu är ju varken Klapper eller, så att säga, eller kom i några sådana här jättestjärnor i de här sammanhangen så kan vi ju säga. De är snudd på svenska faktiskt. Jaha, och eh, det här med Rysslands Ukraina-fråga. Ja, vad ska vi säga? Eh, Ryssland har inga planer på att invadera Ukraina, säger Moskva och, och ja, det finns inte någon rysk invasion och, och det finns inga planer och hej och hå liksom och det är ju bara löjligt tycker de och, och, och skrattar och, och man kan ju säga så här att Vladimir Putin han, går ju, han rundar ju de här idioterna så det liknar ingenting alltså. Och Maria Sakarova hon skojar ju om det här också. Hon tycker liksom att det måste vara rättvist det här alltså. Så. Och, och hur ska hon kunna planera sin semester om, om de hela tiden håller på och skriker att Ryssland ska invadera? Hon är ju ändå talesman, eller taleskvinna för Kreml i det. Så, så hon måste ju veta då när, när den här invasionen kommer. Mm. Så det liksom det börjar bli lite sådär halvjönsigt skulle man kunna säga. Alltså hon måste ju planlägga sin semester alltså i det här. Och det, det kan inte vara sådär jävla roligt i svenska medier att behöva hålla på på det här viset, alltså att hålla på som Carl Bildt, alltså. När hon säger att hon måste ju kunna planlägga sin semester efter den här invasionen, alltså det är hon som är taleskvinna, så hon måste ju faktiskt veta det, alltså, när den kommer. Det kan inte vara så att de säger av dagen hela tiden, eller två dagar den här veckan som har varit nu, och så blev det ingen dag. Och utom i Carl, Carl Bildts värld, han tyckte att det var liksom signifikanta statistiska avvikelser i det här. Ja, det kan man ju faktiskt säga, det kan ju bli det om man börjar skjuta, skjuta indirekt helt på, på de här som finns då, befinner sig rent fysiskt i Donetsk. Då kan man ju tänka sig att det blir, liksom, man kommer ju åtminstone börja i direkt, alltså luftrumsskyddet. Det kommer man göra. Man vill inte dö helt enkelt, det är bara så. Och sen kan man ju fråga hur rimligt det är egentligen att man beskjuter sin egen befolkning, även om de råkar tala ryska och har dubbelt medborgarskap. Är det rimligt det? Ja? Jag vet inte fan om det går hem så mycket i så att säga, ja, militärrättsliga sammanhang. Jag vet inte om ens, man liksom köper det. Alltså. och eh, Som sagt, det här är ju ett jävla Kalanka spel alltså och eh, Den tjeckiske presidenten tycker ju liksom att det här är ju bedrövligt. Alltså med, med, först var det Irak och sen var det Afghanistan och nu är det det här. Liksom. Det är ju rena nyset, alltihopa. Och det, finns ju, det är allt fler människor och allt fler statschefer som faktiskt säger som det är rakt ut. Men för vårt vidkommande så kommer det aldrig att bli så. Det finns ingen möjlighet, alltså. Det är inte ens nära. Och, och man är så räddhågsen och skitnödig, så det funkar inte, helt enkelt. Och ja, I Sverige har vi en historia som är som den är med allt från Stockholms byråkrati och Stockholms skola och Stockholms syndrom och inte minst det rasbiologiska institutet vid Uppsala universitet. Och nu har vi alltså hundraårsjubileet som hölls då igår på Uppsala universitet. Och ja, Man tar upp det här av en anledning nu. Varifrån kom rasbiologin då? Ja, hur kom det? Vilken roll spelade de här jävla idéerna? Fyllde de någon politisk funktion senare? Och, efter, ja, kanske en... Vad ska vi säga? Tio år, kanske, efter det här. Mm. Efter tio år så hölls det någonting som heter Hermans Eugenics Congress. Ja. I New York, 16 till 23 augusti. Avrel Hermans morsa. Mm. Tänk vad det kan gå alltså med allting. Och ja, ni kan väl ta och söka lite på bloggen så kommer ni fram till det här. Jaha, och som sagt det här är ju fantastiskt och det är klart att eh, det låter ju lite dumt alltså det här med att Clinton anlitade en brittisk medborgare, alltså stil, där, Christopher Steel. Och Ja, och för detta spion, alltså, och för att sammanställa förklärande uppgifter då om valmotståndaren Donald Trump. Det låter ju inte sådär jätteseriöst alltså. men, men det är nu en gång som det är. Och, och om man nu är säker på att leda det här i hamn, då har man naturligtvis den tekniska bevisningen också. Det får man ju vara helt hjärndöd om man tror annat än alltså, det, det är bara så. Och hon gömde sina sannolika olagliga kampanjbetalningar till honom genom minst tre betalvägar, alltså Demokratiska kommittén DNC, alltså advokatbyrån Ber Perkins, koi och oppositionsforskningsföretaget Fusion GPS alltså. Och eh, Fusion GPS det är alltså där STIL håller till då där fanns det även en annan anställd då kan vi lägga till i det här och eh, det var han som var inblandad, det blev förgiftad då i Salisbury i det här och det var ju en mycket, mycket märklig slump. alltså Vem som fick skulden för det tror jag de flesta minns. Jaha, och ja, vad ska vi säga, förrädare i FBI hjälpte henne genom att på olika sätt spionera på mindre tjänstemän med anknytning till Trump-kampanjen som George Papadopoulos och Carter Page, som här för att påskynda sin den här olämpliga övervakningen presenterade en korrupt FBI-hierarki, bedrägliga dokument till en FISA-domstol som godkände den olagliga övervakningen och Clintons omloppsbana av tidigare underordnade vänner sådde lögnerna i ärendet till, i hela justitiedepartementet, FBI och CIA då som börjar... Och CIA får inte hålla på med det där. Det är också en sån här grej som är helt otroligt. Och det måste man ju ha medveten om alltså. Så. Och det innebär att man gör det ändå, alltså av någon anledning. Vilket då kanske säger lite grann om hur angeläget det är att göra sig av med den här CIA-verksamheten. Faktiskt, det måste man tänka på nu här. Och ja, det är lite udda helt enkelt under Trump. Övergången utnyttjade FBI också. Kommunikationen från den nationella säkerhetsrådgivaren general Michael Flynn, den illegalt läckta övervakningen satte stopp för hans tjänst inom Trump-administrationen och förstörde hans liv då, så långt i alla fall. Och, ja, landet gick igenom 22 månader och 40 miljoner dollar i rättegångskostnader under den särskilda advokaten Robert Müllers benägna försorg för att utreda den Clinton-inspirerade ryska, ja, Russia-gate alltså. Det här var ju, ja, Russian Collusion alltså. Och när allt var över fann Müllers Müller, drömteam ingen sån handling eller det fanns ingen samverkan överhuvudtaget alltså efter det. Och det kan man ju säga var en av de största utredningarna som hade gjorts då. Den här som då Durham gör nu, den är betydligt större och kommer komma fram till helt andra resultat också vad Müller gjorde. Så är det också. Den tidigare CIA-chefen John Brennan matade sån hysteri genom att förtala Trump som förrädisk och så den pensionerade chefen för National Intelligence, James Clapper, smutsade, smutskastade Donald Trump ja, som en ja, Russian asset, alltså rysk tillgång, tillgång alltså. Och ja, som sagt, kommer nationen någonsin att kräva en utredning för att ta reda på hur och i vilken utsträckning Hillary Clintons underordnade och entreprenörer infiltrerar USAs presidents pri privata kommunikationer? Kommer folket någonsin att lära sig hur sån falsk information såddes i hela regeringen och media i ett konspirationsförsök eller ett konspiratoriskt försök att förstöra en föresittande president. Hillary Clinton är vid det här laget en gammal mästare på skandaler, men hennes avlönade medarbetares pågående ansträngningar att ta del av en presidentkandidats topphemliga kommunikation och ytterligare använda sådan information för att förstöra det amerikanska presidentskapet kommer att bli hennes största mästerverk av bedrägerier. Men som sagt, det kommer inte att bli något mästerverk av det där. Men det blir ju det monument hon kommer få med sig i graven. Det är alldeles, alldeles säkert. Så där, ingen tvekan om den saken. Och i de här Clinton Soros-lojala nejderna som vi befinner oss, så kan vi nästan räkna ut hur det här kommer sluta här också nu. Och det är klart att det är ju inte så där jättekul alltså. Jaha, Colorado överväger att tillåta skatteåterbetalning eller ja, skattebetalning i kryptovaluta och ja, vad ska vi säga? Det här är speciellt alltså. Det handlar ju om att exponera de här, det här banksystemet för vad det är för någonting alltså. Och som sagt, i amerikanska sammanhang säger man ju ofta det här en private ownsen. Alltså, oh, Western Private-Owned Central Bank. Ja, så där. ja alltså, vad ska vi säga? Det är deras. De, får ta, de har sin pedagogik på det sättet. Alltså. Och det är klart att de har haft, varit världshandelsvaluta hur länge som helst. Och det det är klart att det, Precis som vi är en humanitär stormakt. Alltså. Det kommer att svida lite på olika sätt bara. Så. Vi kommer att vara de värsta moraliska lösen på planeten. De kommer att vara lite bättre, men ja, Ändå rätt så giriga och Materialistiskt orienterade faktiskt. Jaha, och ja, det brinner på ett kryssningsfartyg. Det är ju så det går till nu. Sverige är kärnan i den djupa staten och det är en gammal entitet det här och den djupa statens ja, kraft eller vad jag ska kalla det för. Det är liksom insamlingen av information och, så här. och det är ju så att säga det strategiska övertaget. Man har en bättre möjlighet, en bättre grund att fatta beslut för eller på i det här. Det är ju liksom det som är själva prylen då. Ja, det ger ett visst strategiskt övertag. Då. Och Svenska Wallenbergs st ägda storföretag som Ericsson ABB erbjuder länder telekominfrastruktur via Ericsson som finns i 184 länder ABB. Det möjliggör energiförsörjning för samma telekominfrastruktur. Alla är beroende av samma telekominfrastruktur som Ericsson erbjuder tjänster banker, terrororganisationer, politiker, och världsmedborgare, polis och kriminella organisationer. Så här är det ju. Det är bara så. Och om de håller på och är så moraliskt tappade så att de mutar ISIS, så förstår ju nästan alla då att det förmodligen inte är det enda alltså. Det kan vara lite till kanske. Inte mycket, men lite, lite, lite ytterpytte bara. så där det kan det vara faktiskt. Ja, och det här är ju någonting som faktiskt kommer ta slut. Och det kommer ta slut när tillräckligt många förstår att det här valutafinansiella systemet är roten. Eller kärnan, alltså pengarna, ekonomin i det här. Det är ju så. Det, det kommer inte att bli på något annat vis. Det är ju därför vi har satt det som så att säga Lite av en paroll då i det här. Men, men ja, sen måste man också förstå det kringliggande för att kunna göra en bedömning överhuvudtaget. Det räcker liksom inte bara att byta det här finansiella systemet. Det kommer inte räcka någonstans då. Man säger, det kommer strax att se likadant ut igen om inte människor har förändrat sig. Det kommer bara vara en ny människa då som kommer att driva på utvecklingen för att vi ska hamna i samma läge igen, fast med den människan som nyttotagare. Det är bara så. Det kommer inte bli något bättre. Nej. Och det enda skyddet mot det här det är att tillräckligt många förstår tillräckligt mycket för att sätta stopp för den typen av utvecklingsböjelser eller vad vi ska kalla det för. Ja. Det är ju mycket som är lite eljest här och eh, Sverige har ju en historia så här och, och det här vi har haft skuggregeringar sedan 1600-talet och sekreta utskottet då, det är väl egentligen då en viss mån en förebild för riksdagsutskottsväsendet överhuvudtaget. Det, ja, det kom då Först som ersättning för en sidoform av riksdagens utskottsmöte där regeringen kunde förhandla med stånden om utrikesfrågorna. första tillsattes 1627. alltså och, ja, Det här är då, här, ja, stormaktstiden alltså och, och vem som var i faggorna då kanske någon minns nu i det här laget. Alltså. Mm. Vi har fortfarande faktiskt någonting som heter riksdagsstyrelse, alltså med en direktör. Och den är en riktig doldis. Så är det. Mm. Som ser till att det finns kontinuitet i leden. Mm. Ja, ja. Det är ju speciellt ändå. Det låter lite odemokratiskt. Lukas Lundin är sjuk i obotlig cancer och han lämnar alla uppdrag. Och ja, se där ja. Det kan man ju säga. Och, och en stor fin båt har han ju också, har vi sett. Och ja, det var ju speciellt alltså. Den kanske man skulle ha som, inte regalskeppet Vasa, men kanske skulle ha som statsangelägenhet och åka runt och be om ursäkt eller sådär kanske. Det skulle ju kunna vara något. Det finns ju några sådana poster eller positioner skulle man kunna säga. Ja, och eh, som jag säger, Sverige får efter kung Karl den ett enormt inflytande från en dold aktörens skuggregeringar alltså vilket är föregångar till myndighetsväsendet alltså den byråkratiska Sverige. Vi är vana vid där vi får något som kallas för sekreta råd, det hemliga utskottet alltså. Och det är föregångar till den djupa staten kan man säga då. Och de här, när det gäller alltså, Stockholmsbyråkratin och den här administrationen så är ju alltså inte riksdagsstyrelsen sådär Ja, helt obetydlig om vi säger det som så. Man får, någon ska ju se till att det finns en kontinuitet i det här och att det inte kommer in en massa idéer om det än det ena än det andra alltså. Så är det också. Och det är kanske man ska ha lite i bakhuvudet sådär mellan varmen. Sådär. Jaha, när det gäller Arizona så är det ju som det är. Det rullar på i utredningen och ja, det finns inga bevis på valfusk säger man då från Prestitutionens sida och ja, det verkar ju vara så att man har i alla fall en ganska så mycket utvecklad ambition att så att säga ogiltigförklara det här elektorsvalet. Kalla tillbaka, återkalla elektorernas röster alltså. Med avseende på vad som har förevarit. Det är för många döda som har röstat. Det. Alltså, antalet sätt man har fuskat på EU är ju i princip oräkneligt. Det är ju hur många sätt som helst alltså. Det har bott flera hundra människor i lägenheter som har röstat och alltså, ja... Och röstlängderna har varit vad de har varit och så vidare. Det är som det är helt enkelt och eh, ja... Det är dags för Nya Zeeland att ta tag i den här frågan med sin omvärld också. Det är en gammal kronkoloni med Five Eyes och det här. Och, och, och naturligtvis man närmar sig Kina här helt enkelt. Just nu alltså. Ja, hur är det där med Kina? Finns en djupa staten i Kina? Det här är något som folk har oerhört svårt på att inte börja gapa och skrika om. Att Kina och Ryssland... Ja, Det är fortfarande den här bilden som Johanna har gjort, alltså, som gäller. Det är inget annat. Det är liksom, förvirra inte er själva med tro att det här gäller länder mot länder. Det har väl ingenting med det att göra. Varför har vi så konstigt nu då med den här firman som håller på att bevaka flygplatser? Det är just därför att den djupa staten finns i nästan alla länder av betydelse. Så enkelt är det bara. Ja. Och, och tro något annat. Det, det är liksom, det är befängt. Man får börja där någonstans. Antingen finns korruption i det här landet eller så finns det inte där. Så, eller allting är bra, frid och fröjd och så där. Och det, vi har alltid haft demokrati och så vidare. Och så här. Det är därför vi har sekreta utskott till exempel. eller Ingen har hört talas om riksdagsstyrelsen. Eller. Så det, det är därför bara. Mm. Ja, det är ju faktiskt speciellt. Det måste man ju säga. Sådär. Ja, och eh, man, man ska säga så här att det är ju inte mycket kvar. Alltså det är åtta c det är svarta kulan då i biljard alltså. Och det är en rak stöt alltså. Det är ju så. Det kommer inte gå att dra ut på hur länge som helst det här. Och rätt vad det är så går det snabbare än vad man önskar sig. Så man ska vara försiktig med vad man önskar sig här nu. Det ska man vara. Man ska ta det här med lämper helt enkelt. Och eftertanke. Ett kallt sinne. Artighet. Hålla korten nära kroppen. Det är så. Det är bästa metoden faktiskt. Ja, jag vet inte om vi egentligen då ska gnälla på andra så mycket egentligen. Vi har väl oss själva och så att säga kritisera så det räcker vi, faktiskt. Och ja, internationella Atomenergiorganet kommer att hjälpa Saudiarabien att utveckla kärnkraft. Och eh, oljan kommer ju behövas vidare ändå. Och ja, energi förbrukar de i alla fall. Va? Så att det är naturligtvis oerhört mycket billigare att göra på en så vis. Det blir ju rätt mycket bättre helt enkelt. Faktiskt. Det är mycket som kommer att bli väldigt, väldigt mycket bättre i det här. Finansinspektionen då vill att Nasdaq utreder Eriksson. Jag vet inte om man, när det står i Svenska Dagbladet, först så tänker man så här att, nej äh, men vad fan, nu, de skämtar ju liksom. Sådär så kan det i alla fall inte vara liksom. Det det, det tror var helt givet alltså. Och, och, men det är lite grann som det där när, när trudås justitieminister då, säger att om man är pro-trump då det är en faktor som man kommer, eller kommer vara avgörande om man får, kommer få sitt bankkonto fryst. Man vet inte riktigt om man ska, liksom, hur, hur liksom då? Är det allvar det här eller är, är, menar de på allvar att befolkningen är så jävla hjärndös som man måste ta till sådana här riktiga over då, då har man ju liksom en pedagogisk uppgift framför sig som är, ja. Monumentalt minst sagt. Och, och det, det är väl kanske lite därför man har härdat ut eller tagit sig vidare i det här hela tiden. För man har aldrig riktigt fattat hur jävla illa det är då. Så och det är ju lite av en förutsättning att man måste tro gott om andra helt enkelt. För att orka i det här. Det, det, det är ju fler än en gång man har förvånats över att det här blev ju inte riktigt som man hade tänkt sig. Faktiskt inte bara när man försöker berätta om Eva Kryger och, och tror att alla ska begripa allting. Så där för 20 år sedan eller sådär. Ja, så är helt enkelt. Och eh, ja, det är ju naturligtvis frustrerande för många och eh, man tycker ju så här att, att det borde ju vara lättare att förstå ofta. Så där och nu säger man så här i Sveriges Radio då, att sa upp sig på grund av bränslepriset. Det är inte värt det alltså. Åsa Jansson i Furidal sa upp sig från sin fasta jobb för att slippa de höga kostnader som jobbpendlingen innebär alltså. Och, och det är väl för fan bara att låna mer pengar eller vad, vad är problemet? Eller kan, är det svårt att haja det där liksom att det kan inte kosta hur mycket som helst. Och vad, är det, vad beror det här ökade dieselpriset på till exempel? Beror på att det strömmar in så in i helvetet med pengar? I, i just dieselmarknaden eller ja, drivmedelsmarknaden. Är det så? Det är det som gör priset, prishöjningen. Men alltså det är dags att tänka till här nu. Det här är inte så svårt. Allvarligt talat, det är inte. Så ligg på här nu, för vi måste hela tiden få fart alltså. Och det är en fantastisk idé det här med att Investor ska utreda sig själv, tycker Finansinspektionen. Det blir naturligtvis den mest oberoende svenska utredningen någonsin alltså. Och då kan man ju säga att det finns en del konkurrens då bland de här oberoende utredningarna. De beroende utredningarna, någon sån har vi ju inte sett än av någon anledning. Men de oberoende har vi ju hört att det finns några stycken av en anledning som man kanske kan... Ja, undrar varför är det så? Ja, det kunde man ju tänka sig. Jaha, och eh, ja, som sagt, eh, det är mycket svenskt att exportera vapen till Saudiarabien och säga nej till Ukraina i Dagens Nyheter och de här jävla pretendenterna då, eller för den djupa staten, de är vad de är. så. Och antingen de begriper det själva eller inte alltså. men, men, ja, det är klart att det, att vara efter, eller så här ideologiskt efterbliven, det, det finns ju liksom inget lagrum som förbjuder det eller sådär. Alltså. Man får ju vara hur dum som helst. Men frågan är, är det lämpligt? Och om det är lämpligt då, för vem är det lämpligt? Mm. Det är ju det där alltså. Återigen, som sagt, det måste få ta den tid det här tar. Alltså. Och eh, nya dokument då som så dyker upp där med Clinton alltså och ja, Man ska man säga? Hon har ju av, de har ju ordnat avlyssning alltså av den sittande presidenten. Och är det så att det här inte har med, med Sverige att göra, eller rättare sagt, globalistfamiljen Jag Har, det, har det ingenting med det att göra? Har, har det ingenting med Ericsson att göra det här överhuvudtaget? Det är inte så att man hade ett bolag som man gjorde Alltså, om man läser in sig lite på det där kommer man se att det finns den här noise oh, oh. Ja, det där är konstigt. Men det här är bara slump alltså, allting. Ja, det kan vara så. Det kan vara så. Det kan ju vara så, faktiskt. Och eh, Ryssland har kallat till möte i FNs säkerhetsråd då igår och... Eh, eller idag kanske det Ja, och det har gått live då. Och ja, vad ska vi säga egentligen? Det måste till mycket saker. Det här kommer ta en jävla tid alltså att förändra hela planetens medveten medvetna medvetenhet. Det är ju mycket som ska göras. Och det duger alltså inte att sitta och tycka att det är för jobbigt. Så det skit jag i. Men då har man också förtjänat allting som kommer. Så är det också. Och alla kommer se, alla kommer veta, alla kommer förstå att den personen har inte gjort ett skit i rätt riktning av en eller annan anledning. Så är det också. Det kommer finnas två typer. De som har och de som inte har i det här. Och det måste man faktiskt komma ihåg nu. Det är inte mer än så. Ja, den tjeckiska presidenten är alltså i full färd med att kritisera CIA. Han vet väl vad det är, ganska väl skulle jag vilja påstå. Och det är naturligtvis någonting som ger lite så att säga, efterverkningar och effekter alltså. Och ja, vad ska vi säga? Det här med Durhams utredning och Jens hon vill inte prata om det och så vidare. Hur är det med hennes påbrå, egentligen? till exempel? Kanske det kan ha något med saken att göra. Jag vet inte. Ja. Eller kanske till och med är så att hon har funnits på lönelistan för... Hon kanske till och med är en slags eh, dino. Så där, eller. Kan det vara så? Det måste finnas mycket här, i alla fall. det är helt säkert. Ja. Och ja, det smutsiga spelet bakom OS-kulisserna alltså. Och, och det där är ju lite... Mm, det är mycket med det OSet, OS-et alltså. Är det viktigt det där OS-et? Hur var det med den här Coubertin-gubben egentligen? Alltså? När det här var grundare. Så är det här egentligen inget, kanske inte någon bra grej att hålla på med det där. På något sätt alltså. Det finns ju andra frågor som skulle kunna få lite mer energi av människor där som kanske har så att säga, högre verkningsgrad på eh, den psykosociala allmänna välmågan. Så kan vi säga då. Jag, jag tror att vi, vi ja, så att säga, kan konstatera att det, det är bröd och skådespels businessen alltså. Sådär alltså, där alltså. Så där, alltså och, ja, Ryssland utvisar USAs biträdande ambassadör då från Moskva. Ja, det säger väl någonting om, eh, ja kommunikationsviljan, det är liksom färdigsnackat på något vis när det börjar bli så. I alla fall klart markerat att det är inte många ord kvar. Så. Och vad måndag bliva, vad månde bliva? Ja, och John Ratcliffe tycker att det blir rätt många fler åtal, alltså ja, ett icke obetydligt antal fler åtal i det här sas eller genom det här sas han har själv lämnat uppgifterna dessutom som DNI då, eller ja, Director of National Intelligence, alltså en samfunktion där. Mm. Men det är inte planerat. Alltså. Och Vitryssland funderar nu alltså, eller Lukasjenko som inte känner till någonting om telefonavlyssning och sådana här system då som finns där nere. Det vet han, ingen aning om det där med underrättelsetjänster och sånt alltså. Så han eh, hotar nu i väst alltså med Superkärnvapen helt enkelt. Vi måste som sagt rusta upp tills dess att människor förstår den verkliga innebörden av atomvapen. Och här hemma har vi naturligtvis svårt då med att få folk att fatta någonting och det går, det går ju inte med den här dieseln alltså. Så, men vad sägs om man tar bort skogsindustrin då? Kanske de fattar någonting då? då? Det borde de väl kunna göra? Det måste ju svida i plånboken i alla fall. Och vet ni vad? Alltså, då skriver man så här då att eh, nu menar alla vilda fåglar i skogen ska fridlysas och skyddas enligt Skogsstyrelsen efter beskedet råder panik bland landets skogsföretagare. Många kan stå helt utan försörjning inom bara några veckor, varnar Lena Ek på skogsföretaget Södra. Orimligt, säger familjeföretagaren Arvid Kallans. Och eh, ja... Ja, måste det gå dit än, så får det väl gå dit än. Det är väl inte hela världen. Det, det är ju så. Om de inte vill begripa och ta reson, ja då får man ju helt enkelt öka på det här. Vi har inte pratat någonting om covid idag, eller nej det har vi inte och det finns inte så mycket att säga heller. Det är helt intellektuellt dött alltså. Det är härligt då. Och Några ska vi ansvariga för det. Jo, det har vi förstås gjort. Ja. Vi sa ju att de här ja, läkemedelsföretagen var inblandade i det där och så är det ju alltså. Så är det ju absolut. Och ja, det är väl mycket som är alltså väl måleriskt eller vad man ska kalla det för. Men det, många saker är ju liksom ja, jävligt tydliga nu kan man tycka. Och, och det är ju viktigt naturligtvis. Och i det här så... Ja... Man får ju liksom nästan hicka mellan varven nu. Men det är bara att bita ihop alltså. Ja, det är ju, samtidigt så går det ju mycket, mycket lättare än vad det någonsin har gjort tidigare. Så det är liksom inte tyngre, det går lättare. Det är bara att det tar längre tid än vad man tänkte sig. Men det går ju lättare och lättare så det är ju liksom inget, det är inget svårt. Man vill, men den här otåligheten att man vill att det ska vara klart, det blir aldrig klart. Det är bara att haja det. Det här kommer aldrig bli en fullkomlig planet där allting bara står still i balans. Det kommer aldrig att hända ens. Och, och det ska inte hända för då dör vi allihopa. Så det är bra. Men det måste vara ett, en strävan att utvecklas. Och när då ett sändebud från Ukraina till då Montenegro då säger då att ja, Ryssland måste förstöras. Var det skitbra sagt eller? Vad blev effekten av det här egentligen? Det är ju det här hela tiden. Fattar de inte vilken effekt det här har opinionsbildningsmässigt? Det får man tänka till lite. Det är inte sådär helt jättegivet alltså för alla. Fortfarande inte helt enkelt. Och ja, det är USA. Ryssland ökar med tusentals soldater och som sagt det börjar bli rätt så löjeväckande allt det här. Det får man fan tillstå nu alltså. Och Någon aning får man väl ändå ha om vad som står för dörren här. Alltså CNN går käpprätt åt helvete nu. Och med det mina kära vänner så får vi väl säga att den här veckan är till ända och ni ska ha det största av tack naturligtvis. Alltså, det är fantastiskt. Det är härligt att sitta här och prata till er. Det är det faktiskt. Och Det är också fantastiskt att se hur ni utvecklas. De uppslag som kommer. När ni delar. Ingresser. En vakenhet, ett driv, en kraft som ingen kan missa i det här. Och, och jag minns en tid för länge sen. Alltså. Ja, jag skrev liksom en själslig litania om dagen. Alltså. Jag hade det som regel. som skrev man så om dagen. Och, och, och I åratal. Många, år, många, många, många år. Det är många alltså, som är skrivna. Alltså, De där känslomässiga och så. Alltså. Och det var liksom... Ja, det var, man kan väl säga så här bifallet var inte enormt. Alltså, det var inte öronbedövande. Inte ens på internet, alltså. Nej. Men idag är det helt annat. Helt annat klimat. Det är... Ja. Det är en jävla skillnad på den själsliga resningen i dagens läge. Det är enormt roligt att vara med Och med det, kära vänner, så har vi kommit en dag till, närmare eller en vecka till närmare, att vi får göra extra sändningar För det kan komma dramatik nu som inte liknar någonting annat som vi har sett. Och det får vi räkna med att alla kommer ju inte lägga sig ner och, och så att säga ja, dö självmant, även om en del kommer göra det faktiskt. Och, och det får man ju acceptera. Det är ju deras val alltså. Och, och det är klart, har man stökat till det som man har gjort då för så många människor så då får man väl förstå att det är, det är nog ingen risk att, även om man har en stor fin båt, liksom, att man blir beundrad för den sakens skull. Då. Att man kan väl rädda båten från vandalisering åtminstone. Eller jag vet inte hur man tänker i de där lägena riktigt. Det är svårt att sätta sig in i liksom, preferenskartorna där. Sådär. Och eh, ja, här hemma så håller vi våran takt helt enkelt. Och eh, vi konstaterar att eh, det är mycket speciellt. Ett stort tack till det ni gör och till er som människor och individer. Och en riktigt, riktigt god helg. Så hörs vi senast på måndag.